bidra till dagsförsäljningen är Ola Conny. Han jobbar idag på brödavdelningen och ska demonstrera och ge ett smakprov av sin egen limpa, Ola Conny limpan. Nu ska jag lägga upp det snyggt här. Jag ska ha skärbrädan här också. Jag är bara van att packa upp varor. Jag har aldrig stått så här och, som säljare. Det är som man, ungefär som man ska stå på en startlinje innan man ska börja springa. Man är jävligt nervös i startlinjen, men när man väl är igång så glömmer man det. Ola Conny befinner sig vid takhus C8. Välkomna. Här var det surdegslimpa. Kom och smaka. Billigt. 12,95. Surdegsbröd. Endast 4 gram socker. Här var det surdegsbröd idag, vet du, så det är inte så mycket socker. Endast 12,95. Ska det vara lite limpa? Nej. Inte? Vad tycker du om din debut? Totalt värdelös. Sen kan man inte bara säga så här, köp den här. Man kan inte tvinga på den, utan de får ju avgöra det själva. Jag tycker inte om att trycka på folk, utan de får chansen att provsmaka och känna hur gott det är och att det är billigt. Och sen får de avgöra det själva. Nu har jag fått nog av det här. Smaka på din. Ja. Ja. Den var god igen. Ja, den var fin, saftig och god. Då blir man lika kraftig som du. 12,95. 12,95, det var billigt. Ska du ha en? Nej, inte idag. Nej. Jo, men vi tar en. Nej, alltså. Det är surdeg och så är det inte så mycket socker i det här brödet. Ja, ska det vara lite limpa? Det var ju fantastiskt gott. Tar vi en sån? Det var ju fantastiskt. Varsågod. Tack, tack. Det var jättegott. Är det svenskt eller amerikanskt? Nej, det är svenskt. Hej, var kommer du ifrån? Jag kommer ifrån Blekinge. Okej, okay. Varsågod. Får jag smaka? Absolut. Fantastiskt. Varsågod, du får äta hur mycket du vill. Ja, vi tar lite limpa idag. Dubbelmacka. Tusen tack. Tack så mycket. Ha en bra sommar. Detsamma. Hej då, du. Nu är slut, sa vi. Vad tycker du om din debut? Det gick bra faktiskt. Jag var ganska nöjd. Och det sålde jättemycket bra, om man säger. Hur många gick det iväg? 40-50 limpor. Och jag är väldigt nöjd med den här dagen. Men, nu är det slut. Ola Conny har slutat tidigare idag. Han ska nämligen till vännen Morgan för att hjälpa honom att fälla några träd. Ja, det är rätt så stora tyabuskar faktiskt. De är nog säkert en... 5-6 meter höga. Det blir lite knivigt där, för det ligger så nära hans hus. Men de ska ner i alla fall. Så jag måste ha med mina grejer här nu. Men jag ger mig inte på vilka trä som helst. Det är rätt farligt. Man kan ju få träd över sig och såna här saker, men jag vill ju ha kontroll. Man har ju bara ett liv. Man är inte katt som man har 9. Jag behöver ha huggarbyxor. Ifall jag skulle såga mig i benet så har jag ju dem som skydd. Hade jag inte haft dem så kunde jag sågat av med benet. Så man ska ju inte hålla på med motsågen ovanför midjan helst. Men ja, bensin, motsågsolja, bensin, stövlar, bensin. Det är lite prylar faktiskt. Ja, inte som alla andra går 2 gånger. Jag tar alltid ett svep. Morgan! Hej! Ja. Hur är det? Jo, det är bra. Hjälp mig här. Fick du med dig alltihop? Ja, jag glömde ju hjälmen, men skitsamma. Du får ta det här nu så vi får gjort någonting. Ja, jag tänkte på det. Vi börjar med den som är längst ut till höger här. Men frågan är bara... Vilket tycker du är bäst? Tänkt på denne. Ja, det tänker jag också. Ja. Vad tycker du själv? Ja, var väck med dem. Ja, men då tar vi den. Ja, ja visst. Ja, så jag tar den som är där och så lägger jag den åt det hållet. Ja. Hur många år är de här buskarna nu då? Ja, de är sen jag växte upp här. Sen var glad 80-talet som jag kan komma ihåg dem. Då gick jag där inne och räfsade och... Berätta om ditt finaste minne härifrån, buskarna. Ja, det är ju lite grann när jag lekte. Alltså, då kunde man gå in i buskarna. Jag kunde gå in här och kratta i landen.
Man hade fint i ordning, snyggt. Men det har växt igen så jädrigt så att vi är tvungna till att ta väck det. Har du tittat färdigt nu? Ja. Då kör vi. Ja. Jag tar den som är där och så lägger den åt det hållet. Ja. Morgan ska såga ner några gamla träd som står i vägen på hans tomt. Till sin hjälp har han vännen Ola Conny som har tagit med sig motorsågen. Morgan, hur känns det då? Det är ju ändå ett minne, det är ju din uppväxt som du är på väg att ta bort en del av. Ja, man var ju här runt omkring i trädgården, precis som jag står nu. Har du tittat färdigt nu? Ja. Då kör vi. Ja. Fäller nästan med nu. Ja. Berätta, hur känns? Ja, man kan säga så här att jag trodde inte det skulle vara så här grova träd. Och i och med att det lutade så in som det gjorde mot Morgans hus så skulle det ha haft en kil. Hade velat silla så kunde det luta sig emot det och jag kommit till kläm. Men jag hade koll på läget. Ja, men. Det är rätt jobbigt det här, kan man säga. Ja, ja. Vi nöjer oss med de här två, sen skiter vi i det andra, va? Vi kan göra. Ja, okej. Vi måste göra färdigt här nu. Vi kan inte stå här hela dagen. Jag får lägga ner det för jag måste klippa gräset här sen. Lägga ner? Detta ben. Ja, men det får ligga där så länge. Nu börjar det inte två gånger. Ja, men jag får... Kom igen nu. Jag är rätt törstig nu. Och som tack för hjälpen med sågningen bjöd Morgan vännen Ola Conny på grillat. Ja, det var gott, Morgan. Det var fint. Har vännerna Morgan och Ola Conny tagit en semesterdag? De ska åka till nöjesparken High Chaparral och leva en dag som cowboys i Vilda Västern. Vad är grejen med västern? Det är väl som... Det är väl en livsstil. Jag var faktiskt väldigt intresserad av Vilda Västern och indianer ända sedan jag var väldigt liten och läst väldigt mycket om det. Och min stora dröm var att komma till Texas och Arizona och allt som hade med indianer och boskap att göra. Och det har jag ju varit. Så jag har köpt en del prylar och det här har jag samlat på mig under alla dessa år. Nu ska jag ha det här. Det här replika. Och så ska den i det. Om man har ju tränat in lite. Det gäller ju att dra snabbt. Men det är liksom kopior. Så är det. Är du ute och leker någonting med de här? Nej, det blir det ju inte. Jag jagar ju så vidare. Så vad är poängen? Ja, det är en livsstil helt enkelt. Och det här ska bli riktigt, riktigt kul. Ja! Yeah. Shit! Ja, du vet, man får öva lite grann. Hur kommer ni att åka? Jag kör. Jag tycker inte om att sitta still och bara titta på vägen. Morgan tycker om att vila och det tycker inte jag om. Så jag vill köra. Ja, jag kör. Jag vill ju köra det här Chaparral. Han är ganska bra på att köra bil Morgan också. Det är han. Det tror jag. Faktiskt. Han är ganska duktig. Han kör på sitt sätt och jag på mitt. Är du laddad? Ja. Du? Du får gärna låna en hatt av mig om du vill. Nej, jag går utan. Vill du inte ha en hatt? Jag har aldrig haft något sån där cowboysinstinkt. Ja, men en hatt kan man ju ha om det regnar eller ja, om det sol. Jag har aldrig varit sån här för krig och nord och syd och såna här grejer. Men det är inga jag krig. Jag gillar inte sånt. Jo, man sköter boskap och så skjuter man ihjäl skallerormar, men det är det handlar om. Ja. Men nej. Du avgör det själv. Nej, jag går civilt idag.
Jag har väldigt svårt att förstå folk som skjuter på varandra. Mm. Då åker vi. Ja. Ja, känner du dig hemma nu? Jag känner mig igen ett. Jag frågar om du känner dig hemma nu. Nej, hemma gör jag inte, borta. Morgan och Ola Conny har tagit en semesterdag för att åka till nöjesparken High Chaparral. Nu ska de leva en dag som riktiga cowboys. Kolla jag. Det ser bra ut. Ja, det blir bra. Då går vi. Ska vi gå in och skjuta lite? Ja, det är det jag kom hit för. Ja, men. Dra in kaggen lite igen. Så, lite Morgan här. Vi kommer nu att bevista en revolverduell mellan Morgan, utmanare, Rolin, försvarare. Ja. Jag ska vara inne då. Ja. Helvete. Fort jag släpper hatten så drar ni. Morgan. Klar? Ja. Bra. Okej, det var första. Morgan klar? Ja. 2-0. Ja. Hur kändes det där då? Jag är inte den typen av människa som tror att man ska försvara sig med ett vapen heller. Jag tror att människan har så pass kapacitet så man kan prata med varandra istället. Här snackar man inte, här skjuter man. Redo? Ja! Yeah. Bra! Shit! Helvete! Ja, ja. Jag ska göra en gång till. Nu ska det fan skjutas här alltså. Okej, är du riktigt till det nu? Ja! Ja! Så, det här var kul det här. Ja. Jag tycker om det här. Jajamän. Det gjorde det. Känns det där då? Skitbra! Han är riktigt vass nu. Synen är dålig kan jag säga. Men jag ser i alla fall en häst och så jag antar att det är någon som sitter ovanpå. Då skjuter man. Ja. Om du nu är fiende till mig. Vad säger du då? Nej, jag har aldrig varit med sån här krig och elände. Det är inte någonting för mig. Hej. Hej. Bort ska ni vara på! High Chaparral Expressen till Mexiko! Har du åkt tåg någon gång? Ja, jag åkte för. Morgan är med vännen Ola Conny på nöjesparken High Chaparral och har med tåg tagit sig till Mexiko där de ska fortsätta vara cowboys för en dag. Kom du ihåg vad jag gjorde när vi skulle dra? Ja, jag hade inte en chans mot den. Man har aldrig tråkigt när man umgås med mig. Jag har redan märkt. Nej, här är länge tråkigt här på High Chaparral. Jag kan lova dig, du får aldrig tråkigt med mig. Det händer hela tiden saker. Nu ska vi testa piskan här, oxpiskan. Vad är det för något? En oxpiska vet du väl vad det är? Ja. Very good. One more. This one is the more difficult, okay? This is very difficult. Take this one like that. Okay, don't move. Really, don't move. At least for all it. Fan, vad hade varit en tjej? Jag tycker att hon står sådana här med en kille. Ja? Fy fan.
What happened? Okay, can you stop kissing? It's finished. Thank I you. Like not. Thank you very much. Thank you. Can I try it? Of course you can you try. And detto, detto io al latigo negro. Cogelo, por favor. That was hard. Good. Yeah. Vi får testa det. Jag tror inte jag kan. Nej, det är bättre att du tar det. Nej, nu är det bra. Thank you so much. Thank you to you. Ja, det var kul. Det var svårt. Nej, för fan. Så det var inte min grej. Ska vi gå vidare med tåget? Ja, det får jag göra. Tack sen. Så ja. Morgan och Ola Conny hade så roligt på nöjesparken här i Chaparral att de ville föreviga sin dag. Det där, pojka. Skitbra. Ola Conny, som jobbar på livsmedelsavdelningen, är ledig. Senare idag ska han plocka svamp tillsammans med vännen Morgan. Men först ska han försöka få lite ordning på sin trädgård. Nu är det dags för gräsklippning här. Och nu har det gått så långt så att nu är det riktigt långt kan man säga. Så här kan det här gräset aldrig varit. Här kommer den berömda gräsklipparen och den är inte så stor i förhållande till min gräsmatta. Och den är inte självgående. Inte det minsta. Men det gör inget, jag tänker inte ge mig. Jag ska ha klippt gräset. Så är det bara. Det ska klippas av. Dagar går och kommer medan jag knogar på. Arvar, sår och plöjer, mockar gräs. Det är en härlig känsla när man... har jobbat och slitit med sin trädgård. Sen sätter man sig ner på trappan så tittar man ut över sin tomt. Fan! Gräsklipparen stannar. Och så ser man hur fint det är. Då är man nöjd. Då får man en kick. Jag ska nog ta byta in mot en annan. Vad är ditt bästa minne med den här gräsklipparen? Ja, det var ju när jag köpte den och lastade in den i bilen och betalade den kontant. Så var jag jätteglad. Sen kom jag hem och så började jag fundera lite grann. Gjorde jag rätt affär eller gjorde jag inte? Så ångrar jag mig lite grann när jag körde hem. Så fick jag sån där ångestkänsla att jag kan inte med gå tillbaka och byta den. Så gick jag titta på andra gräsklippare och titta på dem som jag kunde köpt. Och så ångrar jag mig väldigt mycket. Jag ångrar mig väldigt mycket. Och nu funderar jag nog på att byta den faktiskt. Jag tror jag får klippa om det en gång till. Men det jobbiga är ju det att gräsklipparen stannar. Ja. Men det gör inget, jag tänker inte ge mig. Jag ska ha klippt gräset. Men jag ska klippa den i alla fall. Jag ska klippa färdigt det. Det känns rätt jobbigt faktiskt. Morgan, som jobbar på lagret, står på sin garageuppfart och väntar på vännen Ola Conny. De är lediga idag och har bestämt sig för att plocka svamp. Vad är det ni ska göra idag, Morgan? Ola Conny ska komma och hämta mig och vi ska ut på en svampdag. Jag kan faktiskt ingenting för det är första gången i mitt liv. Jag är 40 nu men jag har aldrig plockat svamp och jag vet inte det. Jag växte upp i ett hem där varken min mor eller far ägnade sig åt skogsvandring och sånt och plockade svamp så att för mig är det en helt nyhet. Hallå! Jag har gjort ordning mat nu. Ja. Det var lite svårt att veta var man ska ta vägen när man ska plocka svamp. I och med att det har varit så torr vår och så. Nej. Har du varit ute i skogen på ett tag? Nej. Någon gång har du varit ute i skogen? Nej. Ja.
Äter du svamp själv? Ja. Så jag har en svampbok med mig också. Ja. Känner du någon av dina arbetskompisar som plockar svamp? Nej. Inte någon? Nej. Men om vi skulle få svamp så ska man steka dem i smör och lite lök. Ja visst. Ja, jag älskar champignonstuvning. Ja visst. Kantareller. Både på burk och färsk. Karl Johan. Det är ett tag sedan. Ja. Jag njuter verkligen i fulla drag alla redan. Jag gör så här att jag parkerar bilen här och så får vi gå runt och kolla lite. Vad tror ni om era förutsättningar att hitta svamp idag? 50% att hitta svamp. Morgan och Ola-Conny är lediga idag och är i skogen och plockar svamp. Men hittills har svamplyckan inte varit särskilt god. Man skulle ha en karta på var svamparna finns. Ja, finns inte GPS. På svamp? Ja. Möjligt. Jag vet inte om du kan slå in, det skulle vara en svampapp som man kan ha på telefonen. Och som skulle få hjälpa en att hitta svamp. En app med svamp. Ja, visst. Ja, ja. Här är trevligt. Vi går här åt, Morgan. Här är perfekt. Här skulle det växa svamp egentligen. Här har det varit en perfekt ställe med svamp. Här kan det växa en svamp, typ. Men här skulle ju också varit lite svamp. Här är ett perfekt svampställe. Helt otroligt. Helt otroligt. Så här skulle ju svampen tycka om att växa egentligen. Inte en svamp. Att det ska vara så svårt. Baskat också. Ja, fan. Det går inte det här. Vi får gå vidare. Vi får gå till vänster där borta. Här kan det växa en svamp typ. Morgan, hur känns det att vara ute i naturen så här? Jo, det är väldigt behagligt och rådgivande. Det är skönt. Jag älskar det. Här kan det växa en svamp. Jag har ju varit en person som inte har vandrat så mycket i skogar och sånt. Jag är mer en sån här person som sitter hemma i huset själv och sätter sig och äter lite ostbågar. Och här är man ju helt fri från allt liv. Det är ju typiskt. Klart att detta är ju helt annorlunda att gå ut i naturen och vara sig själv och ja, tänka på det man vill tänka på. Har du sett den möjstacken här? Det hade varit roligt om man kunde få fatt i lite kantareller. Är det ingen som snackar med dig om svamp på jobbet? Nej. Har du ingen aning om hur svamp växer? Det är typiskt. Morgan och Ola-Conny har nu varit ute i skogen i snart 2,5 timme. Och de har inte hittat speciellt mycket svamp. Förbaskat också. Ola-Conny passar på att visa sina fågelskådningsfärdigheter. Det var nötskräka, hör du det? Kan du fågelätena? Nej. Vet du hur en skata låter då? Ja. En kråka med. Jag skriker lite grann. Har du hört en sån? Ja, ungefär. Finns det några andra fåglar du kan härma? En älgko kan jag härma. När man är i skogen så är det ju ingen annan som lyssnar på en och då kan man ju ta sig friheten och härma massa olika djur. Här har vi någon svamp. Den är inte ätbar. Det är något som jag inte känner till. Den tar vi inte då. Skitsamma. Vi kan plocka lite och sen ser vi i boken om det är någonting att ha. Lite stolt är man i alla fall. Jag har i alla fall plockat svamp. Har vi en annan svamp? Här var en svamp. Detta här var en svamp till. Det här kanske var Karl Johans svamp. En Karl Johans svamp? Ja, kanske. Vi tar och kollar vad det här är för svampar. Ja. Hur många svampar har ni hittat hittills? Det är 1, 2, 3, 4 svampar har vi. Det har vi en kantarell. Det var det inte. Där har vi en Karl Johans svamp. Den här är en annan svamp. Det är mer ogrässvamp. Det är ingenting som jag vågar äta i alla fall. Men det var rätt roligt ändå. Lite stolt är man i alla fall.
Hur känner du, Morgan? Är du också stolt? Ja, det är kul att komma ut i så och sätta grejer. Jag hade ju inte såna stora förväntningar så att jag var nöjd att vi har kommit ut och att vi att vi kan umgås på fritiden och göra någonting som vi har sagt innan, istället för att bara fiska eller gå på stan och shoppa eller sitta hemma hos mig och dricka öl, så kan det vara intressant att komma ut i en svampskog också. Mm, det här var ingen svampskog. Lite för långt in. Inne på lagret känner man inte av den hektiska stämningen som råder i varuhuset. Här, i lugnet, jobbar en av Ullareds trognaste medarbetare, Morgan. Vad är det bästa med att jobba på lager då? Det vet jag inte. Alltså det är mer att det är lugnare, att du slipper den här massa folket på dig hela tiden. Här är ju väldigt få som säger till mig, så länge jag sköter mina uppgifter här så behöver jag inte bry mig så mycket om de andra. Vad är ni för några som jobbar här då? Här? Ja. Alltså, här är ju väldigt lite folk idag som har pratat med mig. Det enda jag mött på, det är han inne som... Jag vet inte vad han heter riktigt. Jag brukar kalla han italienare, för han kommer från Italien. Det är den enda som har mött upp mig idag. För jag jobbar ju enskilt. Får man mycket tid för eftertanke när man jobbar på lagret? Nej, tycker jag inte. Det är högst sällan att jag tänker på någonting särskilt som har hänt eller så under dagen. Det har alltid att göra. Men vad funderar man på när man går runt här då? Nej, det är... Vad jag funderar mest på, det är liksom... Ja, vad händer i eftermiddag och... Vad ska jag göra när jag kommer hem? Ska jag klippa gräset eller någonting annat sådär? Det är inte så där mycket man funderar på. Jag ska gå på frukost nu. Det blir lagom. Ska vi köra upp röret nu då? Jajamän. Ska vi ta upp det röret som de där limporna som ligger där borta? Eller där borta var det? Där borta ligger det. Ja. Då gör vi det. Så fixar vi det. Jajamän. Tjärnan. När det är sånt här högtryck i varuhuset krävs det extra personal. Och Ola Conny, som har jobbat länge på livsmedelsavdelningen, ser det som sin uppgift att lära upp de oerfarna vikarierna. Men du, vet du vad? Nu var det där, då gör det så. Du bara lägger upp så här. Ibland så händer det att vi lägger dem så här och då blir det inte bra. Och så är det viktigt då att loggan kommer fram och de ser priset här. Så gör jag så här. Så blir det jämnt här. Men jag litar på dig. Du tycker att det är så bra ut. Jag tycker att det ser mycket bättre ut. Jag tycker att det ser fint ut. Mycket bra. Kanon. Då kör jag på vi kör på det viset. Perfekt. Excellent. Vad gör då nybörjarna för fel nu när de lägger upp brödet som du inte gör? Ja, så det kan ju vara så att de inte kollar datumen utan de lägger det över något som är väldigt gammalt och sen hänger det på, va? Jag ska kolla vad det är för datum här. Åh, jag ser inte. Det är helt otroligt. Helt otroligt. Ser du exakt vad som står här? Vikt. Cirka 400 gram. Du ser det utan att tveka? Utan att tveka. Utan problem. Femte, det är den sjätte då, va? Yes. Nu ska vi se här. Jag är femte på den. Ser du så jävla bra? Jag ser ju. Jag kan ju tyda vad det står. Du ser det. Jag har fått sämre. Det har vi också sjätte, så det är från en. Ja. Men när jag var i din ålder då hade jag väldigt bra syn, men det har blivit sämre. Och det vill jag inte erkänna.
Nej. Det luktar för mycket. Jag kan inte ha det sånt. Det stinker i hela huset. Ola Conny har slutat jobba för dagen och ska nu bada sin smutsiga hund Wolf. Nu ska vi duscha. Oh, aj. Du vet, det är det värsta han vet. Så. Ola Conny, varför är det så viktigt att duscha honom? Han luktar ju så hemskt. Gammalt skit, rent ut sagt. Han älskar att rulla sig skit. Nu ska vi bada där, förstår du. Ingen fara, Wolf. Det finns väl ingenting värre att lukta gammalt svett. Jag frågade faktiskt en gång en dam om det där. Hur är det egentligen? Så det finns ingenting värre än det luktar gammalt svett. Man sa, har man liksom varit ute och jobbat i trädgården eller vad man nu har gjort, va? Det luktar rätt så gott. Det luktar manligt. Vad skulle du tycka om en dam luktade svett? Jag har väl inte så stor erfarenhet av det. De gångerna jag har mött någon så har det luktat bra, helt enkelt. Men färsk vet luktar nog gott, det tror jag nog. Så det kanske ligger någonting i det där att färsk vet luktar... Ja, det kanske tänder till, vem vet. Oj! Luktar att det är trillar ner. Du ser lite blöt ut. Ja, jag skulle ju duscha själv. Jag kunde lika gärna duscha att jag är med. Jag ser inte klokt ut här inne nu. Kom. Japp, då ska du ut och springa av dig. Titta som han gör nu. Nu skiter han ner sig igen. Jag stannar här ute så länge. Morgan, som jobbar på lagret, ska senare idag shoppa kläder med vännen Ola Conny. Men först ska han göra en färganalys för att ta reda på vilka färger på kläderna som passar honom bäst. Vad händer sen idag då när du har satt upp lamporna? Vad ska du göra då? Jo, det är så att jag har gjort en färganalys när jag var 18 år. De fick fram till att jag var väldigt fin i vit. Så har han gått med vitt nu i 20 år, så klart att då vill man kanske gå i 20 år till, men alla ska ändra sig. Hej! Hej! Välkommen, Morgan. Tack. Caroline, en liten färganalys var beställt. Ja. Då börjar jag med svart. Och det jag gör nu då är att jag tittar på din hudton, läppton, ögonfärg och hårfärg. Tanken är att du ska se att du passar i färgen och inte jag. Här har vi en lite ljusare svart. Ja. Och här har vi en lite mörkare svart. Den, ja, är den bästa. Ser du skillnaderna? Ja, bra. Ja, ja. Men så vi kikar lite på de här vinröda då? Nej, den är lite för ljust. Ja. Och denna då? Nej, tror jag inte. Nej. Vi kör lite såna här snygga färger. Nej, den tror jag inte på. Jo. Alltså? Ja. Ja, ja. Varför tror du att det bränner då? Nej, det vet jag inte. Sen nu efteråt, när vi är klara med färganalysen här, så kommer jag skicka en sån här färgplånbok till dig. Mm. Och då ser man här exakt vilka nyanser det är du kommer få. Sen är det bara frågan om, ska jag skaffa skägg? Ja, det kommer jag... Alltså personligen ser jag ju svag för skägg. Alltså. Så jag säger ju ja med en gång. Men vissa gillar väl inte alls det. Men det är klart, om man, när man har skägg, man passar i skägg, absolut. Det är lite mer manligt. Ja. Då var jag klar med min färganalys. Ja. Tack för idag. Tack ska du ha. Jag är så. Ja. Tack för idag. Tack. Och lycka till nu. Ja. Hej. Hej. Det blir intressant. Här har jag koden. Ja, egentligen skulle man ju ha haft sån här på människor med, eller på tjejer så här. Man kan bara titta. Den och den ska du ha.
Jag ska ju titta ut några skjortar och någon slipover då. Morgan gjorde en färganalys tidigare idag för att få reda på vilka färger på kläder som passar honom bäst. De färgerna hon spådde ut mig till att de skulle passa. Nu är han här med vännen Ola Conny för att fylla på sin garderob. Herregud, det är så mycket färger det kan bli. Finns det så mycket mer att välja på? Så sa hon till mig att jag kunde skaffa skägg med, sa hon. Ja, det kunde du göra. Den här var ju snygg. Tycker du om den? Ja, den är fin. Den kan jag ha. Vill du ha en sån tröja överhuvudtaget? Det kan vara lätt att ha på och slänga på sig på kvällarna när man är själv. Och den passar ju in i... Ja, titta. Och se. Se exakt den färgen. Titta nu här. Här har du en. Den var snygg. Nej, jag gillar inte det. Men... Vad är det du inte gillar? Dresser på. Det är fint. Nej. Men denna tror jag tar. Då tar du den. Är du nöjd? Ja. Kan vi titta på chinos och ett par byxor med, eller? Chinos, vill jag veta. Vad är det för någonting? Nej, jag vet inte vilka det är. Är det byxor, eller? Chinos, jag tror det var en tröja. Men du menar väl manchesterbyxor eller någonting? Ja, jag vet faktiskt inte. Inte en aning. Visste du om vad det var, Morgan? Ja, här är de ju. Ska du ha dem ikväll? Det spelar ingen roll vad jag har ikväll. Det kan vara blått och blått och blått. Ja, du får väl ta blått då. Hur har shoppingen gått, Morgan? Det har gått mycket bra. Det var inte svårt att hitta kläder. Man ser ju många nyanser man kunde ta och jag kunde plocka tema ännu mycket mer. Men det är bättre att sprida riskerna och köpa lite då och då. Då går vi. Då går vi. Vad skönt att vi blir klara. Ja. Jag hade inte orkat gå här 2 minuter till. Nah, man går ju här inne dagligen, men lär en vana. Morgan och Ola Conny passar på att ta en öl och summerar dagens shopping. Morgan, hur känns nya kläderna? Känner du någon skillnad mot hur du brukar känna dig i dina andra kläder? Nej, jag har inte varit så där utåt fixerad så där med kläderna ändå. Så att jag har känt mig rätt så nöjd med det jag har gått klädd ändå. Så där. Och efter en lyckad shopping... Du? Nu tar vi den här avdelningen först. Ja, vi ska ha solkräm först. Och så skulle vi ha nya badbyxor. Ja, då går vi på den här avdelningen. Morgan och Ola Conny är lediga idag och har bestämt sig för att spendera dagen med sol och bad. Men först behöver de shoppa lite strandtillbehör. Ska vi ta solkräm här? Ja, 50 plus. Jag har så mycket mer solkräm. Lär det nog inte kunna behöva, tror jag. Men menar... Det... Du vill bli vit? Ja. Okej. Okay. Hur mycket solkräm har du använt i din år? Inte mycket. Jag ska säga det. Jag tror inte jag har varit på en svensk strand sedan jag var 8-10 år. Jag har varit motståndare till detta. Men det är hög tid för mig nu när jag är 40 år att ändra mig. Okej. Okay. Mot badbyxorna. Ja. Du väljer vilka badbyxor du vill ha och jag väljer vilka jag vill ha. Ja. Dessa var alla snygga. Okej. Okay. Det står ju 34 på dessa. Det har jag nog på byxorna. Kolla på dessa. Står det ingenting? Nej, jag kollar inte på dig. Står det ingenting på dig? Nej, den? Det gör det inte. Jag tänkte stå här och kolla i dina byxor här i mitt i butiken. Det är inte så noga. 34, bra. Kör vi på det. Ska vi gå och prova dem då? Ah, det är inte så jävla noga. Man ska inte lägga ner onödig tid på saker som inte behövs. Nej, men ibland får man se vårdad ut. Nu har väl allt, va? Japp. Ska vi sola eller ska vi bada, eller vad tycker du? Jag får sola lite grann. Morgan och Ola Conny är lediga. Och med nyinköpta badbyxor och strandleksaker ser de fram emot en dag i solen. Ja. Vi kan väl lägga oss här då. Har du någon sån där olja som man kan smörja in sig med? Jag ska smörja in mig. Och så smörja in så man inte bränner sig, för det är det många gör. Och det är ganska onödigt. Oh. Och så skulle du ha ett par solglasögon, det har du inte. Nej. Ja, det är synd. Mm.
Perfekt. Beskriv känslan, Morgan. Ja, jag har ju inte varit en sån här pressare direkt med sololja och försökt att få huden snygg under sommarmånaden och sånt. Utan jag har varit mig själv och inte brytt mig det minsta om det. Man bränner sig ganska lätt här på en strand. Det blir som en reflex här på stranden. Så fort man kommer på stranden och du är på stranden så blir det som reflekterar mot solen. Men ja. Fan, har du somnat, Morgan? Nej. Du snarkar ju. Nej, du har hört fel. Blir du trött? Jag har inte sovit. Jo, du snarkar, Morgan. Det var gott. Och vila, då ser du att stranden är inte så fel, eller hur? Helt otroligt. Bada eller vad tycker du? Denna härliga sommardag är Morgan och Ola Conny lediga och passar på att gotta sig på stranden. Ja, nu är det här! Efter ett härligt och svalkande dopp ska nu vännerna pröva lite strandlekar. Först i två, Morgan. Ja. Om jag får den här två gånger här i. Ja. En, två. Ja. Eller du får en, två. Ja. Så får du två och jag får en. Ja. Så får du spruta på mig. Men du får inte spruta ovanför midjan. Men måste få bara spruta på fötterna på mig. Okej. Okay. Kom igen då! Ja. Kom igen då! Rätt kul, vad tycker du? Det är svårt, Morgan. Ja, det var ingen vidare. Bra! Ja! Skitbra! Skitdålig. Oj, synd om dig. Jag ska vara snäll. Jag ska spruta. Vad tycker du jag ska spruta? På benen. Det var ju kallt som fasen. Ja, visst. Det blir väl bra. Ska det vara bra så här? Ja. Ska du packa ihop det här? Ja. Jävla skitstövel! Du har en ful fisk nu. Det trodde jag inte om dig. Ska vi ta en glass? Ja, vad kan vi göra? Hänger du med någon mer gång? Ja, kan jag göra. Ja, det är bra. Och på stranden njuter vännerna Morgan och Ola Conny av varsin mjukglass. Var det kul? Ja. Du tycker, eller? Ja. Varför står du här, Ola Conny? Jag väntar på Morgan. Vi har bestämt en tid här nu och vi ska gå till glasögonaffären ihop. Och jag väntar på han här nu och undrar när han kommer, tror jag. Jag ser inte. Ola Conny upptäckte för en tid sedan att hans syn blivit sämre. Jag vet inte om jag har varit för mycket i solen, för mina ögon är inte riktigt som de brukar vara. Nu ska han köpa glasögon och behöver vännen Morgan som smakråd. Jag ser ingenting. Men jag är riktigt sugen på att köpa glasögon idag faktiskt. För nu har jag bestämt mig att idag ska jag köpa glasögon. Hej! Ja, är du redo? Jag undrar vad det blir av. Nej, jag blev försinkad av en kund där nere. Ja, det gör inget. Hej, Ola. Conny. Anna. Hej, Morgan. Är det dags att kolla bågar idag då? Ja, jag tänkte det. Den tycker jag är snygg, den här bågen. Nej, de här passar inte. Det blir liksom, du säger ingenting. Jag vill inte just ha dem.
Jag känner inte för dem. Nej. Ska vi glömma den eller hålla på den lite? Nej, vi kan glömma den. Vad säger du Morgan? Du säger inte så mycket. Nej, jag vet inte. Jag är dom på glasögon. Det är inte riktigt min grej. Har du aldrig haft ett par solglasögon någon gång då? Nej. Varför inte det? Nej, jag kejsar med ögonen. Jag vet att du tittade på lite pilotbågar sist. De tycker jag är fina. Det påminner lite grann om Easy Rider. Easy Rider? Easy Rider. Ja. Vad säger du, Morgan? Som en smakroll? Nej, jag tycker de ser mer ut som ett typ av damglasögon. Har du aldrig sett Easy Rider, Morgan? Nej. Har du sett den sista färden då? Nej. Har du sett den killen som paddlar i kanoten? Nej. En silvrig båtkanot? Nej. Hade han på såna här glasögon. Exakt. Jag tittar inte mycket på TV. Jag tittar mest på nyheterna. Men jag tycker du ska ha de svarta istället. De syns ju på dig att du har skaffat glasögon. De smälter ju in i dig som du person. Du menar att de här syns att jag har skaffat glasögon? De här syns ju inte. De ser ut som du har haft glasögon på i 10 år. Ja, då är det dags att byta, Morgan. Då är det dags att byta. Ja, men de passar ju nu för stunden. Passar stunden. Det är precis en tank som så att, jaha, han har gått med glasögon i 10 år. Är det inte dags att byta? Och så tänker de, jaha. Men nu tar jag på mig de här. Då fattar de, jaha, han har velat hotta upp sig lite grann, va, och se lite tuffare ut. Ja, men man ska inte vara tuffare än vad man är inne. Jag är ingen tuffare än vad jag är. Den jag är och inget annat. Nu är det klart. Är det färdigt? Ja. Får jag betala då? Ja. Tack så mycket. Jag är nöjd. Ja, det låter jättebra. Du går ner åt fel håll. Vi ska gå ner här. Hit. Här. Morgan, som jobbar på lagret, ska idag ta hand om varor som kommer in. Till sin hjälp har han programmerade robotar. Nu ser vi en av mina kollegor komma här. Hej. Nu har den fått en order, direktation, på att det är en pall ledig där borta. Vad tycker du om robotar? Jag är inte emot det eftersom... De här jobben de gör märker vi inte, för det är ingen som har haft de jobben i princip. Och det hade ju varit väldigt tråkiga jobb, kan man säga. Bara köra pall, det händer ju inte så mycket. Sen är det ju jävligt avancerat. Kommer roboten ta över människan? Nej, så länge vi jobbar smart så kommer vi ju att vinna och då har våra jobb kvar. Eftersom de inte är några problem för oss så är de våra samarbetspartner. Har varit lugnt i helgen. Inga skandaler. Ola Conny har skaffat nya glasögon. Han har tidigare haft problem att se vad som står på brödförpackningarna. Och nu återstår att se om det blivit lättare att läsa på etiketterna. Känns glasögonen som du? Det är klart att det är en del som har reagerat och tyckt och tänkt att de där bågarna passar inte där och du skulle ha andra bågar. Men det var jag beredd på så jag lyssnade inte på dem. Utan det viktigaste är att jag själv tycker om bågarna. För jag är fruktansvärt stolt över de här. Kan du identifiera dig med någon annan nu när du har de där glasögonen? Ja, jag har sett Persbrandt ha såna här bågar. Känner du dig som Persbrandt när du går omkring med dem? Jag är stolt över det att han har samma smak som jag. Han är sig själv och han går sin egen väg. Och jag är nog samma skrot och kon, för jag går också motströms. Jag skiter i vad andra tycker och tänker. Och alltid gjort så, kommer alltid göra så. Och nu ser jag ju bra helt plötsligt. Det är mycket som man ser helt plötsligt som man kanske har missat innan. Nu kan jag läsa här.
Pumpa, frö, havregryn, vetekliv, ört, jäst, socker, jäst. Herrejösses, vet du. Ja, det är riktigt roligt att packa upp bröd när det är plötsligt, vilket det har varit innan också. Men nu känns det ännu bättre, för nu har man 100 koll. Kom hem nu, så tänkte jag att ja, det är fredag, får jag koppla om en öl. Brukar jag göra. Morgan har slutat lite tidigare idag och ska svalka sig med en öl på verandan. Men han har inte alltid haft sina trädgårdsmöbler just där. I somras satt jag där uppe i trädgården och tyckte det var skönt med riktig naturupplevelse. Sen kom jag på det för mig själv att det är ju roligare här ute med vägen. Alltså, här sitter jag med i civilisationen. Nej, så här har jag trädgården då. Här hade jag mina utemöbler då. Det är klart att det är inte, jag har ingen grön gräsmatta och ett snyggt fint träd att titta på, men jag bedömde att jag ville se civilisationen mycket bättre. Så det blev att jag flyttade dit i år. Och eftersom det så dyker det upp någon granne som kommer upp till mig och delar en öl kanske med mig. En eller två, tre med kanske. Hur skulle du beskriva smaken på en öl för någon som aldrig har druckit? Ärligt talat så är jag inte förtjust i öl överhuvudtaget. Jag är nog en sån här som dricker enbart för att få lite rus och lite roligt avkoppling. Jag tycker att lite välbehag ska man ha någon gång. Vad väntar du på, Morgan? Nej, nu väntar jag på klockan är några minuter i sju. Och jag ska vänta in Ola-Conny idag för att ja, vi hjälps åt och har byttat timmar. Jag har varit på hans brödavdelning och idag så är det hans tur och kommer ut här på Sönneräng. Sönneräng ligger en bit bort från Ullared och är lagret dit alla varor som ska till varuhuset kommer först. Hej då, fick du hitta dig hit? Ja, det var knappt. Nej, vi är tid i alla fall, så det är bara... Är det en sjö där, eller då? Ja, det är rätt fint här ute. Så det är en sjö där alltså? Ja. Så att... En liten sjö, då kan du fiska här om du vill. Ja. Det här har hänt mycket då, så att... när jag började här för 8 år sedan... Där ser du sjön. När vintern kommer här så måste det vara helt underbart. Här ser ni ju liksom... när det skiftar från höst till vinter och vår. Alla de här lövfärgerna här. Ja. Ja, det är bra. Det är bra. Vill du ha en kopp kaffe innan? Ja, det tycker jag vore bra. Här ute är vi kanske mer som familjemedlemmar. Så här känner man alla på ett annat sätt. Hej. Så det är bra. Fantastisk utsikt. Jag har hand om allt skräpet här. Gör du inget annat än det? Nej, jag har ingenting. Utan det är bara att köra plast. Pressa plast? Pressa plasten, ja. Ha. Inget annat jag ska göra då? Nej. Ha. Och vet du vad? Jag tycker vi går till verket nu. Ja, vi går in. Pressa plast? Pressa plasten, ja. Ha. Med ett eko. Ho, ho.
Hör du det? Ja. Idag får Morgan som jobbar på lagret hjälp av vännen Ola Conny som egentligen arbetar i varuhuset. Morgan berättar gärna om varför han älskar sin arbetsplats. Det är roligt att se helheten här. 11:30 när jag stämplar över här och går över till en annan avdelning så kan jag sett denna pallen lastas här på morgonen då och se helheten. Det är bra. Nu ska vi bort till robottruckarna som hämtar varorna då. Robottruckarna hjälper till med hanteringen av den mängd varor som ska till varuhuset varje dag. Där ser ni robottruckarna och där inne får du inte vistas. Varför? Nej, det är robotar som hämtar alltihop. Så det är robotarnas zon? Ja. Ja, men det flyter på här. Ja. Där har vi en robot. Ja. Är det ingen som sitter på längst bak? Nej. Det är ju väldigt smart egentligen med robotar. Det är ju hur smart som helst. Ja, men jag ska visa dig en robot sen när vi ska gå och dricka kaffe. Så är han inte så jävla social och säger han bara knick, knick, knick. Så kör han vidare och hämtar en ny pall. Tjena! Ska du med äta lunch? Han var inte så språksam. Jag bara undrar för att jag... Aj. Nej, du ska inte med. Nej, men då kör jag. Är du på sånt humör så skiter jag i det. Han skulle inte med äta middag i alla fall. Jädrans robot. Kommer robotarna ta över världen? Ja, det är jag livrädd för. Men om man är ensam i sängen så kanske man skulle ha en robot vid sidan om. Men sen händer det inte så mycket mer. Det bara ligger en robot där. Det är skit. Ute på lagret har Ola Conny hjälpt vännen Morgan under dagen att hålla rent och snyggt. Ja. Nu har det blivit dags att pressa överblivet plastemballage till hanterbara balar. Och vad är det här för någonting då? En plastpress. Så du tar bara det här och trycker in? Ja. Du får köra han ner i botten en gång. Hur känns det, Ola Conny? Skulle du klara det här jobbet? Jag skulle klara det här. Vad händer nu? Du får nog pressa det en gång till, för vi hade glömt att pressa ner det. Så vad du ska göra nu, det är kompromat. Men nu ska vi se här, nu försvann ju Morgan. Nu ska jag se här vad jag gjorde. Då trycker jag på den här. Nej, för helvete. Då kör jag upp den här. Nu blir den ju väldigt, väldigt... Har du inte knutit den riktigt nu? Jo då. Det ser inte så ut. Den ska knytas mer, Morgan. Du får pressa ihop den en gång till. Nej, det går inte. Nu släpper vi den. Men vad fan sen har vi gjort nu för fel? Inte en aning. Ja, det blev fel. Bara släpp ner den. Det blev fel? Ja, den håller inte ihop. Men vi har ju knutit, se. Nej, du har knutit helt fel. Ja, men det här har inte jag knutit. Den har jag knutit. Ja, men du drog upp så snörarna fel. Aha. Detta är väldigt viktigt. Det här är problemet som alla stöter på som gör lastbalen. Jag har gjort helt hotellget fel, vet du. Det går inte att slarva med detta. Hur känns det, Ola Conny? Ja, fan, det är ju snälla man får ta. Det är så, man kan ju inte helt och hållet förlita sig på robotar och maskiner. Och det blev fel, och jag gjorde fel. Skitsamma, livet går ju vidare för det. Ja, så här kan det bli ibland. Har du aldrig gjort fel själv någon gång? Aldrig! Nej. Det tror inte jag på. Tjena där. Morgan är en av dem som hakat på den senaste hälsotrenden. Vad har du på sen? Jag har tagit med lite enkel, lite badkläder då, för att jag ska åka och simma.
Målet med det har varit lite viktminskning. Jag har blivit lite bukig. Och jag har alla redan sen förra veckan tappade 8 hekto. Tjena där. Morgan vet att om man ska leva sundare är det även viktigt att tänka på vad man stoppar i sig. Vad ska du göra, Morgan? Jo, nu ska jag gå och handla. Ett klokt val för mig själv då. Man kanske skulle ta några tomater. Det är ju nyttigt. Vad tänkte du ta nu för någonting? Nu har jag tänkt att ta klokt val som jag gillar. Och det är vanlig paprika. Jag är väldigt enkel av mig så att jag bara spolar av den och så äter den som den är. Det är kvällsmat. Så då kan jag smaska i mig en hel paprika. Medan Morgan fortsätter handla på grönsaksavdelningen har det också till Morgan. Tjena där. Som fyller sin matkorg med nyttigheter. Men så har det inte alltid varit. Innan kanske man tog korv och såna här grejer som inte var så där bra. Känns det inte sorgligt att få lämna det bakom sig? Jag frestas av godis och lite feta produkter och sånt. Jag är ju en sån, alltså öppnar jag en sån påse på 200 gram så sväljer jag ju den inom 20 minuter. Men det har jag också lagt över till grovt bröd och sånt. Så jag har gått på alla linjer man kan göra. Det är bara rätt så bra. Men sen får man ha lite grann om man har gäster då. Får man ha en sån. Men även en lördag om man sitter hemma och man ser den där burken så kan man ta lite själv med. Sån här burk blir man inte fet av. Efter... Ja, man kan ju få lite träning på jobbet också. Ola Conny jobbar idag med att packa upp varor. Ja. Är man finurlig kan det och många andra arbetsuppgifter lätt förvandlas till ett hälsosamt träningspass. Och nu tränar jag armarna. Det är armarna jag tränar nu. Hur många kalorier tror du att du bränner på en pall? Ja. Det jag gjorde nu det. Jag körde ganska högt tempo. Jag kanske förbrände En sockerbit. Ja, nu hoppar jag över hissen. En sockerbit. Knappt en sockerbit. Sen kan det vara så att jag lyfter med pallarna. Men det här var bara en liten del av sockerbiten som jag förbrände nu. Ja, det här ska man ju helst ha en eltruck till för den är väldigt, väldigt tung. Jag tar inte det, jag vill ha det som lite träning. Då gör jag så här. Först drar jag igång den så här lite fort. Jag kan dra så här med, men nu vill jag ha träning. Så det här är lite träning. Det är ändå en... Vad kan du ha? En 2/3 sockerbit. Morgan, som jobbar halvdag idag, har börjat känna sig lite bukig och har börjat leva lite mer hälsosamt. Ja. Han ska, som så många andra idag, äta i salladsbaren. Vad tycker du om att Ulla redan har startat en salladsbar? Det är ju vettigt. Det ligger i tiden att man... äter sundare och även lite kött. Hur tänker du när du väljer maten här?
Nej, jag tänker inget särskilt, utan jag bara plockar det som jag tycker ser bra ut. Jag tyckte allt var väldigt vegetariskt. Och även lite kött. Någon form av dressing till det vet jag inte. Nej, jag provar utan idag. Tillhör det din nya livsstil att välja bort dressingen? 7 hekto. Ingen dressing? Nej. Tjena. Morgan, som jobbat halvdag idag, lever ett sundare liv och har på bara några dagar gått ner 8 hekto. Nu är han på väg till badhuset för att simma några stärkande längder. Jag har varit en sån här medlig motionär, inte bli en proffsmotionär utan en liten alldaglig. Ingen mikromotionär, men lite lagom. Hur långt brukar du simma, Morgan? Mitt mål är 1000 meter. Det har räckt ungefär och jag är ju bara en daglig arbetare. Så att 1000 meter i veckan borde räcka av. Är klockan vattentät? Det har jag inte tänkt på. Den kanske skulle läggas av. Så. Var lite kallt. Hur känns det, Morgan? Det flyter bra. Oftast går det fort. Och rätt så bra. Jag har tagit 25 meter när jag är på väg mot 50. Vad är det bästa med att simma, Morgan? Det är att jag har hittat min stil. Jag tvingas till att jobba. Jag tvingas ju att simma, för annars håller jag mig inte under vattenytan. Sätter du mig på en skogspromenad så får jag för mig att stanna och titta på svampar och djur och bröte. Och simningen har passat mig. Var känns det mest i kroppen, Morgan? Nej, det är nog armarna som tar rätt så bra. Jag kör direkt från jobbet och inte vila eller någonting, utan man har varit aktiv hela dagen. Jag är inne på 425 meter här nu. Är du klar nu? Ja. Så. Får jag byta om? Meter i bassängen kom Morgan till slut ihåg sin klocka. Är det en dyrbar klocka? Nej. Håller den ett år så får jag alla vara glad. Efter en riktig otursdag på sin fisketur. Idag ska Morgan hjälpa vännen Ola Conny på brödavdelningen. Det kommer bli mycket att göra idag. Ja, visst. Kan du dra fram dem lite grann så är du snäll. Ja. Och sen kan du väl lägga det på sin rätta plats. Ja. Det är mycket bröd att hålla ordning på. Och sen har det bullar så får du absolut inte packa så att bullarna blir hoppressade. Och sen så här så är det väldigt viktigt att den här loggan syns. Men det fixar du. Så tar jag denna änden så möts vi på mitten. Och sen så tar vi den hyllan här. Det händer ibland att det ligger limpe lite. Morgan har sett hur utbudet på bröd har förändrats genom åren.
För 10 år sedan när jag började så var det i princip bara hörnekakor vi hade här inne. Det är mycket bröd att hålla ordning på. På den här lilla ytan då som Gekos hade hörnekakor så sålde de för 16 miljoner om året. På hörnekakor. Och den körs från Göteborg och kommer färsk. Så man känner på påsen att den är nästan varm, den är bakad i natt. Så det är en fördel att köpa bröd på Gekos vill jag säga, för det håller en enorm kvalitet. Kan du dra fram dem lite grann för dig själv? På hörnekaka. Dessa är goda. Mm, ja, kanske det. Jag tycker mer om baguette, det tycker jag om. Ja. Du, jag funderar på en sak. Om du kunde komma till mig. För en tid sedan fyllde Ola Conny 50 år. Någonting han ogärna pratar om. Jag vill liksom inte tala om att jag är så gammal. Nej. Men samtidigt så är det ju något man ska fira. Jag hade tänkt att bjuda in dig. Jag måste ta vara på varenda år. Ja visst. Du är ju en stenåldersman nu ju, jämfört med mig. Ja, men du behöver inte tala om det för någon. Du kan ju hålla tyst. Det ska bli någonting med kräfter, hade jag tänkt. Ja. Så jag måste vidare nu. Det är synd, så du vet vad som gäller ikväll. Ja. Du behöver inte klä upp dig eller någonting, utan kom som du är. Du behöver inte komma i de skickaste kläderna, men det kan väl se lite rolig ut. Jajamän. Ja, glatt humör. Vi säger så. Hej. Ha det bra. Ha det. Hej. Morgan har blivit bjuden på 50-årsfest ikväll till vännen Ola Conny. Han har bestämt sig för att köpa en skjorta till honom i födelsedagspresent. Hur viktigt är det att klä upp sig när det är fest? Det är rätt roligt att gå på en dansplats och folk säger jävla fin skjorta. Ja, tack för den. Den har jag köpt på jobbet, brukar man säga idag. Då ska vi se. Vad ska man ha? Under kvällens fest ska Ola Conny bjuda på kräftor. Och som sig bör ska han nu köpa rekvisita. Så vet du, den tar vi också. Och den här tar vi. Kräfthatt ska vi ha. Ja, men det här blir bra. Vi kör på det här. Det ska ju vara lite kul. Om du inte kände Ola Conny, hur gammal skulle du gissa att han var? Han har nog inte tippat att han är 50, för han är ju smart i kroppen då, för att han tränar ju väldigt mycket och han klär ju sig ungdomligt med jeansskjorta och såna här grejer, så att kanske 45. Jag kan tycka att det är väldigt äckligt, alltså att man har tiden har rullat på så fruktansvärt mycket och man undrar vad det gör. Man kom ihåg föräldrarna när man firar dem 40-årsdag och 50-årsdag och så helt plötsligt så är man där själv. Jag kör lite barnballong. Visst är det roligt att få det bra om man får med mycket ballonger och fin dukning och det ser festligt ut och en bra start. Hej, en bra start. Tjena! Hur tänker du kring kläder då till honom? Han gillar neutrala vita grejer, så jag tror jag för inte vara taskig. Tror jag är hyfsat nöjd. Då ska vi på det här svåra momentet. Vad var detta pappret? Det var helt lagom. Det blir inte bra detta, men det får duga. Hur glad blir du själv av paket? Jag tycker det är roligt, så att jag skulle nog inte vilja ha denna. Kom den in där? Jag kan inte det. Jag klipper av den istället. Men det får jag duga. Inte så snyggt blir det inte. Men det får duga. Ola Conny ska fira sin 50-årsdag tillsammans med vännen Morgan. Ja. De ska äta kräftor och nu är det dags att duka bordet. Jag hoppas det här blir bra, men det är jävligt dåliga möbler, det får jag säga. Jag hoppas att de ska hålla.
Ja, då får vi duka då. Ja, jag hoppas det här blir bra. Skitsamma. Så. Ja, ja. Jag ska hämta lite tejp. Skitsamma. Hur mycket tänker du på att du fyllt 50? Inte ett skit. Ja, jag tänker på det när de påminner mig. Och sen när jag går och lägger mig så kan jag fundera på vad alla åren har tagit vägen. Och så tänker jag, aha, 30 år till, då är jag 80 år. Aj, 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 aj. Jag vill helst inte diskutera den saken. Nu bjuder jag hit han för 50-årskalas med mestadels kräftfest. Och ja, det känns rätt skönt att ha det överstökat. Sen är det inget tjafs om det längre. Sen kanske man blir ung på nytt igen. Det är ungefär som ett pris man säger på en vara. 49,95, det är inte så dyrt. Men köper jag den för 50 kronor, fasiken var dyrt. Det var dyrt. Skitsamma. Det är lite bråttom just nu, för Morgan han är på intågande. Hoppsan. Det här är en sista grej. Sen får det vara bra. Tusan också. Skitsamma. Jag skiter i det här. Det får bli bra så här. Ja, nu får det vara nog. Nu går jag in och byter om. Jag har den äran att gratulera. Ola Conny har bjudit hem vännen Morgan på kräftskiva för att fira sin 50-årsdag. Så. Tjena. Hej. Hur står det till? Det är bra. Nu vill jag gratulera. Nämen, så fin du är. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Jag hittade den på jobbet. Ja, det tror jag säkert, för där finns nog allt. Men du, vet du vad? Skit i det. Sätt den igen. Det här var ju snällt. Grattis och rött paket som är blommor på. Nämen. Jag tänkte jag tog en neutral tröja. Tack så hemskt mycket. Jag tror faktiskt jag går och tar på mig den här skjortan. Hallå? Ja. Det gör vi så. Jag kommer. Tack så bra. Ja du, tack så hemskt mycket. Det blir snyggt, ja. Det blir väldigt fint. Ja. När kräftorna leker i Vikovas och solen går ner bakom sjöblomstas, ja då är det vår. Se upp där nere, nu kommer han. Hej! Hej. Och så får jag ju hålla tal här nu då. Ja, gratulerar då till 50-årsdagen här nu. Du springer ju på jobbet och säger att du var 40 plus. Det går ju inte längre. Du får ju marknadsföra din ålder nu. Nej, det tänker jag inte göra. Nu har du ju bara 10 år till, sen så är det 60. Mm. Och 5 år till på pensionen. 5 år, sen får jag ju gå där själv och jobba. Ja. Skål. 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 Tack så bra. Ja, det var gott. Tack så bra för talet. Ja. Du ger mig bra vibrationer. Det är ju inte bara hos Ola Conny det firas ikväll. Den pallen. Den ska jag jädra dig med dra upp, vet du. Morgan packar upp varor idag och det är något som han är van vid. Ja. Vilket är bra, för det är många pallar som ska packas upp i varuhuset. Väldigt smidigt lass. Fasen. Så.
Hur bra är du, Morgan, på att hantera stress? Jag är rätt så bra. Jag stressar nästan aldrig. Jag är nog byggd utan stress. När blir du stressad? Det är ju lite stressmoment som byggs upp här. Det ser ovårdat ut. Då kan jag tycka att det känns obehagligt och stressad. Det ser inte bra ut. Att det börjar bli tomt i backen så att det ser ovårdat ut. Har vi inget papper hemma idag, eller? Ja, det finns. Ska jag ta ett lass, eller? Ja, kan du göra om du vill det. Det är bra.